Citerar då svaret från utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, på interpellation 323 av Amineh Kakabaveh, partilös, åtgärder i förhållande till Iran. Ordet går först till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Amineh Kakabaveh har frågat mig om regeringen kommer att kräva att Iran omedelbart friger Ahmadreza Djalali, om regeringen kommer att kräva frigivning av Habib Chaab, om den svenska regeringen kommer att ställa ett ultimatum om ett frigivande av de svenska medborgarna som ett villkor för fortsatta normala mellanstatliga och kommersiella förbindelser, om regeringen kommer att genom EU kräva ett slut på förföljelser och terror mot flyktingar och på kidnappningar av andra länders medborgare, och om regeringen kommer att som den belgiska regeringen klargöra att om Iran avrättar och inte frisläpper Ahmadreza Djalali och Habib Chaab så kommer detta att få märkbara konsekvenser för affärsverksamhet och diplomatiska kontakter med Teheran framöver. Amineh Kakabaveh tar i sin interpellation upp två allvarliga konsulära fall. Jag vill börja med att framhålla det stora allvar med vilken jag och regeringen ser på Ahmadreza Djalalis fall. Hans situation är utan tvekan fortsatt mycket allvarlig och våra ansträngningar för honom fortsätter med oförminskad styrka. Sverige kräver konsekvent att dödsstraffet inte verkställs och vi har tagit upp detta upprepade gånger, inklusive på regeringsnivå. Som Amineh Kakabaveh känner till så fördömer Sverige, liksom övriga EU, tillämpningen av dödsstraff i alla dess former. Dödsstraffet är ett omänskligt, grymt och oåterkalleligt straff som inte har någon plats i modern rättsordning. EU är en drivande aktör i arbetet för avskaffande av dödsstraff och Sverige tar en aktiv del i EUs arbete. EU och enskilda EU-länder, däribland Belgien som Amineh Kakabaveh nämner, är engagerade i Ahmadreza Djalalis situation och har uppvaktat Iran i ärendet. Jag vill här också framhålla det allvar med vilket jag ser på Habib Chaabs situation. Habib Chaab anmäldes som försvunnen i Turkiet i oktober 2020 och har därefter visat sig vara frihetsberövad i Iran. I omedelbar anslutning till att vi fick kännedom om Habib Chaabs fall så följde vi upp uppgifterna via våra utlandsmyndigheter i Turkiet och Iran. UD har också vid upprepade tillfällen tagit upp fallet med Turkiets respektive Irans Stockholmsambassadörer. Uppgifterna om Habib Chaabs situation är utan tvivel oroande. Ett intensivt arbete pågår såväl i Stockholm som vid våra utlandsmyndigheter i de berörda länderna. I våra kontakter med Iran så begär vi information om Habib Chaabs situation och framför oro över densamma. Jag har personligen tagit upp båda fallen nyligen i samtal med Irans utrikesminister Zarif. Vi begär kontinuerligt att konsulära besök ska kunna genomföras hos Ahmadreza Djalali och Habib Chaab. Iran har dock valt att inte bevilja tillstånd för besök med hänvisning till att man betraktar Ahmadreza Djalali och Habib Chaab som enbart iranska medborgare. Detta ser jag och regeringen mycket allvarligt på. Regeringens röst är tydlig i kraven gentemot Iran och vi kommer aldrig ge upp våra konsulära ansträngningar för Ahmadreza Djalali och Habib Chaab. Amineh Kakabaveh har även lyft förföljelse av flyktingar och iranska kidnappningar av andra länders medborgare. I detta sammanhang kan understrykas att EU tydligt uppmanat Iran att släppa godtyckligt frihetsberövade personer som har dubbelt medborgarskap i Iran och något EU-land. Denna ståndpunkt som Sverige står bakom uttrycktes bland annat och EUs höga representants vägnar i Europaparlamentet den 17 december. Tack, fru talman. Tack för det. Ordet går då till interpellanten Amineh Kakabaveh, partilös. Varsågod. Tack, fru talman, och tack utrikesministern för svaret. Hundratusentals människor i hela världen, stater, ministrar, framstående politiker och parlamentariker, EU-parlamentet, FNs kommitté för mänskliga rättigheter, 160 Nobelfredspristagare i spetsen för enat forskarvärld samt Amnesty och andra människorättsorganisationer kräver att Ahmadreza Djalali ska friges omedelbart.
Min fråga är, varför har inte Sverige uttryckligen krävt hans frigivning utan man bara vill stoppa avrättningen? EU-parlamentet och alla svenska EU-parlamentariker ställer sig bakom uttalanden om frigivning av Ahmadreza. Alla gisslantagande fångar med dubbla medborgarskap och alla politiska fångar, inklusive Nasrin Sotoudeh, som nyligen har fått alternativa Nobelpriset i Sverige. Min fråga är, ställer sig Sverige och regeringen bakom EU-parlamentets uttalande och alla svenska parlamentets uttalande om omedelbar frigivning? Frankrike, Tyskland, Belgien ställer ultimatum på regimen i Teheran, men inte Sverige, trots att två svenska medborgare sitter i Irans fängelse med stor risk överhängande för avrättning när som helst. Och Sverige fortfarande fortsätter att driva den verkningslösa tysta diplomatin som bara stärker regimen i Teheran gentemot Sverige och gentemot EU. De här bödlarnas händer skakas i maktens korridorer. The business fortsätter as usual. Fru talman, Ahmadreza är inte ensam. Den svenska medborgare Habib Chaab, som jag nämnde, och utrikesministern också ser på allvar med hans ärende, arresterats av den iranska och turkiska säkerhetstjänsten i Turkiet under en resa i Mellanöstern. Han kidnappas direkt till fängelset i Iran. Chaab arresteras som framträdande medlem i den Arab Struggle Movement for the Liberation of Ahvaz, DRASMLA, som verkar för arabernas mänskliga rättigheter och i det oljerika provinsen Khuzestan. Han har liksom Ahmadreza under tortyr tvingats erkänna olika former av brott som påstås att begått av den här Ahvaz-rörelsen. Liksom i fallet Ahmadreza vet vi att regimens uppgifter är ingenting att lita på. Detta är bara lögner. Att västvärlden går med på Irans diplomati och erkänner bara regimens brutalitet mot eget folk. Att allt som Human Rights Watch vittnar om i sin rapport om Irans regim brott mot mänskliga rättigheter och sitt eget folk och grundläggande rättigheter i 4 decennier. Vad som pågår nu, det är om utväxling. Nyligen uppmärksammats fallet angående brittisk-australiska Kelly Kaymore som erbjuds till kongress i Iran, där greps han och hon och satts i fängelse. Och då friges hon gentemot 3 terrorister i Thailand friges. Och ingenting pratas om detta. Och nu i det tysta pratar man om att iranska kräver av UK 800 miljoner dollar för att frige Nazanin. Och det här är människohandel i diplomati. Tack. Ordet går då till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, som jag tidigare har tagit upp här i kammaren så har regeringens röst varit mycket tydlig beträffande kraven mot Iran i Ahmadreza Djalalis fall. Sverige kräver med emfas att påföljden inte verkställs. Jag har även begärt klarhet vad gäller Habib Chaabs oroande situation i mina kontakter med Irans utrikesminister Zarif. Ett intensivt arbete med dessa fall fortgår såväl i Stockholm som i våra utlandsmyndigheter i berörda länder. I konsulära ärenden så ställs det ibland krav på att regeringen ska offentligt och kontinuerligt redovisa allt som görs. Och ibland påstås att vi inte gör tillräckligt eftersom vi inte berättar om allt som görs. Och ibland så skulle jag kanske själv vilja vara ännu mer öppen om sådana ärenden. Men min och regeringens absoluta prioritet, det är att vi ska göra vad vi kan för att uppnå resultat. Jag delar till stor del frågeställarens problembild. Den stora frågan är dock hur man bäst bidrar till en positiv förändring i Iran. En synpunkt som ibland lyfts är att ytterligare isolering av Iran och klippta band och avskuren kommunikation skulle göra det en mer effektiv politik gentemot Iran. Men det finns inga belägg för detta.
Erfarenheterna från de senaste åren visar istället att isoleringspolitiken mot Iran endast har stärkt de hårdföra krafternas ställning i landet. Situationen för de mänskliga rättigheterna inte förbättras av detta, snarare tvärtom. Vi bör därför, menar jag, fortsätta att sätta diplomati och dialog i fokus, såväl avseende områden där vi samarbetar med Iran som områden där vi står mycket långt ifrån varandra, till exempel när det gäller mänskliga rättigheter. Dialog utgör grundbulten i all diplomati, som ofta är den bästa metoden att lösa problem. Dialog behöver däremot inte vara inställsam eller vädjande. Det är oftast bäst för alla parter att den är rak, tydlig och kravställande. Som utrikesminister så värdesätter jag tydlighet. Jag har bland annat tydligt fördömt det våld som de iranska demonstranterna utsattes för i samband med demonstrationer sen hösten 2019 och framhållit vikten av att mänskliga rättigheter i Iran respekteras, inklusive yttrande-, förenings- och församlingsfrihet. Jag var den utrikesminister inom EU som tydligast lyfte fram Amnesty Internationals rapport om dessa händelser. Amineh Kakabaveh tar också upp Nasrin Sotoudehs svåra situation. Och det har jag tagit upp vid flera tillfällen, inklusive direkt med iranska företrädare. I december 2020 så fick jag äran att tilldela henne Right Livelihood-priset. Jag lyfte då särskilt fram hennes kamp för flickor och kvinnors fulla åtnjutande av mänskliga rättigheter, en fråga som regeringen driver världen över. Jag framhöll att ingen förtjänar fängelsestraff för att ha stått upp för mänskliga rättigheter. Sveriges och övriga EUs hållning vad det gäller dödsstraffet är väl känd. Den omfattande tillämpningen av dödsstraffet i Iran är mycket bekymmersam. Även här har regeringen varit ytterst tydlig, inklusive fallen Navid Afkari och Ruhollah Sam. Den svenska regeringen kommer fortsätta ha en tydlig och uppriktig bilateral dialog med iranska företrädare i dessa frågor. Vårt konsulära arbete fortsätter med kraft på ett sådant sätt som inte riskerar de enskilda fallen. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till Amineh Kakabaveh. Varsågod. Tack, fru talman, och tack, utrikesministern. Jag betvivlar inte att utrikesministern är engagerad och lyfter frågorna i olika sammanhang med Iran och med Teheran. Men problemet är att det här är ensidigt. Iran har inte svarat på. Den dialogen har pågått i över 4 decennier. Jag vill också ha dialog. Det är definitivt, jag säger inte att vi ska bryta dialogen, men problemet är att utrikesministern skrev under avtalet om ökat akademiskt utbyte med Iran inom vetenskap, forskning och teknologi. I februari 2017, du själv utrikesministern var på plats när KI-läkaren Ahmadreza fängslats 1 år före det. Och varför skulle man till exempel inte villkora, menar jag, sådana avtal där det faktiskt är en forskare som sitter med svensk bakgrund i Irans fängelse. Och hans brott är så tydligt att det är bara grundlöst. Varför skulle Iran annars nu kräva att i utbyte med de här bödlarna, ena sitter Nuri i svensk fängelse och han får visum av Migrationsverket och Sveriges ambassad, medan vi är politiska flyktingar och inte ens för våra föräldrar har visum. Men han som har begått brott mot mänskliga rättigheter, över 35 000 människor på hans order mördats under 80-talet. Och han får visum och kommer hit. Och vi är glada att han sitter här i svensk häkte. Och det är också att Iran vill ha fångutväxling med den här diplomaten som sitter i fängelse i Belgien för terrorbrott. Så här gör Iran när vi här sitter och står och pratar om dialog och diplomati och andra medel. Och Iran öppet vill ha i sin diplomati människohandel. Det är ingenting för mig en människohandel i Irans smutsiga diplomati. Och det behövs faktiskt en annan strategi som UD och utrikesministern kunde ta. Då tänker jag på att varför skulle inte näringslivets toppar
och politiker som inte fattar att man ska inte ha affärer med Iran om man inte får tillbaka något. Europeiska politikers uppgift är att faktiskt ta ansvar och ingripa, i synnerhet Sverige som är ett stor makt när det gäller mänskliga rättigheter. Det är det som förväntas av många med mig med Irans kurdisk bakgrund och andra människor. Varför Sverige inte kräver frigivningen av de här svenska medborgare som sitter i Irans fängelse. Det är jättebra. Jag är väldigt glad och jag hoppas att Sverige också går i bräschen att definitivt via EU att få Iran med att totalt stoppa avrättningar. För att det är det fruktansvärda, barbariska man hänger människor på offentliga gator och torg. Det är ju bra. Men jag menar på att frigivningen är viktigt att kunna säga det. Och att min fråga också är att har Iran krävt av Sverige om fångomväxling med Ahmadreza? Det är väldigt viktigt att få veta. Jag vill inte se protokoll från UD. Jag vill inte liksom, det är inte kravet på att man ska begära det. Men det är faktiskt väldigt, väldigt viktigt att efter 40 år få veta. Tack. Vad är det vi har fått av Iran? Tack. Då går ordet till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack för talman. Ja, som jag har sagt flera gånger så står regeringen i fortsatt nära och kontinuerlig kontakt med företrädare för Iran både när det gäller Ahmadreza Djalalis fall och Habib Chabs fall. Och jag kan bekräfta att våra ansträngningar fortsätter med oförminskad styrka, men inte på den detaljnivå som Amineh Kakabaveh kräver. Enligt min mening så skulle en utebliven dialogkanal och som ibland då föreslås avbrytna diplomatiska relationer på intet sätt gynna möjligheten att hantera de här konsulära ärenden eller stödja de iranier som står upp för mänskliga rättigheter och rättsstatens principer. Tvärtom. Sverige och övriga EU menar att en dialog med Iran är en förutsättning för att lösa problemen och uppnå resultat, även om det blir märkbart först på lång sikt. När det gäller forskningssamarbete och studentutbyten mellan universitet och högskolor i olika länder så är det viktigt. Det är en svensk hållning sedan länge och det innebär också att det går att vara kritisk mot bristen på mänskliga rättigheter och samtidigt se värdet av internationellt samarbete mellan lärosäten i olika länder. Till exempel så riktades kritik mot Iran i det tal som hölls i Europaparlamentet den 17 december av EUs höge representant Borrell. Det fokuserade bland annat på Nasrin Sotoudehs situation. Det framfördes tydliga krav på hennes frigivning, men också på det allmänna läget om mänskliga rättigheter lyftes fram. Så även Ahmadreza Djalalis situation. Man tog även upp frågan om personer med dubbla medborgarskap i EU-land och Iran som godtyckligt frihetsberövats i Iran. EU för konsekvent fram kritik när Iran avrättar fångar som var mindreåriga då brottet gicks, inklusive när Mohammed Hossein Rezai avrättades den 31 december. Sverige deltar i EUs gemensamma uppvaktande med de iranska myndigheter, ofta till stöd för enskilda dödsdömda fångar. Till exempel har detta skett i fallet med Ahmadreza Djalali. Sedan 2011 så tillämpar EU restriktiva åtgärder, det vill säga sanktioner, när det gäller allvarliga kränkningar av mänskliga rättigheter i Iran. Sanktionsinstrumentet används således redan sedan 10 år tillbaka. Sverige har också föreslagit att en EU-delegation upprättas i Teheran. Det skulle göra dialogen mellan EU och Iran om bland annat mänskliga rättigheter mer effektiv. Ett gemensamt EU-agerande ger ökad tyngd. Inom FN så ger bland annat den universella granskningsmekanismen Sverige en möjlighet att framföra tydliga rekommendationer till Iran. Senast uppmanades Iran att avskaffa dödsstraffet, ge fullt tillträde för specialrapportören för MR i Iran och skydda människorättsförsvarare. Sverige lyfte även situationen i Iran i sitt nationella anförande, senast under FNs råd för mänskliga rättigheter. Fru talman, det finns inga enkla lösningar för att förbättra läget i Iran och övriga Mellanöstern. Det kommer att ta tid. Men en utebliven dialog skulle snarare gagna Irans mest hårdföra krafter och som gynnas av en vidgad klyfta mellan Iran och omvärlden.
Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Amineh Kakabaveh, partilös. Varsågod. Tack, fru talman, och tack utrikesministern. För jag känner till det, och det är väldigt viktigt och avgörande att EU är enat gentemot islamiska regimens behandling av mänskliga rättigheter. Och vid Nestrinstitutet tog vi upp, och hon, trots sin sjukdom, så fängslats hon igen. Hon var frisläppt för någon vecka med sin familj, och nu är hon igen inne. Och förra veckan fick jag massor med meddelande från kurdiska delarna av Iran, där man säger att man griper vem som helst för ett enda inlägg på Facebook eller en bild i Instagram. Så flera, nästan 50-tals unga här, kvinnor och män, gripits i förra veckan. Så Iran fortsätter med att arrestera och fängsla och döda studenter, bloggare, kurdiska MR-aktivister, hemspråklärare. Alltså varandra kvinnokämpe sitter i fängelse. Och det är ju den här regimen som vi har dialog med. Och det är jag har inte sagt att vi inte ska ha dialog med de här diktaturen, men jag vill att de här dialogen leder till något, något som är bra, som till exempel att Ahmadreza och Shahab skulle bli frigiven. Varför EU? Vi vill det, men inte Sverige uttryckligen säger det. Det är väldigt, väldigt intressant att få veta. Det är ju jättebra med de här diplomatiska kontakterna. Jag hade också tänkt på att man borde fundera på det. Något sätt att få samordnat internationellt och EU. Och Sverige skulle gå i bräschen för diplomatisk offensiv mot Iran. Så att någon förändring skulle ske. Åtminstone de här fängslade människorättsaktivisterna och Ahmadreza och andra skulle bli frigivna. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Jag har stor förståelse för att det finns en otålighet och en frustration. Också jag skulle vilja säga att det blir snabbare framsteg. Men vi har en bred dialog. Vi tror det är det bästa för fallen. Det är så att när det gäller konsulära fall och mänskliga rättigheter, så är det här på inget sätt underordnad dialog i övriga frågor. Jag vill framhålla att dialogen med Iran är viktig, som vi ser det, också för att kunna komma framåt när det gäller Ahmadreza Djalali och Habib Chaabs fall. Det kan inte ligga i deras intresse att vi inte har en sån här dialog. När det gäller just Ahmadreza Djalali och Habib Chaab, så agerar regeringen proaktivt. Vi är tydliga, vi är konsekventa. Vi kommunicerar kring frågorna på ett sätt som vi tror att inte ska skada fallen. När vi samverkar inom multilaterala institutioner, som Amineh Kakabaveh uttrycker att hon vill att vi ska göra, då gör vi det i EU och FN, och gör att vi kan få ett större tyngd om de är med och hjälper till i de här fallen. De har varit tydliga när det gäller att kommunicera att de är kraftfulla i det här. Att vi tillämpar restriktiva åtgärder, det vill säga sanktioner, när det gäller kränkningar av mänskliga rättigheter i Iran. Fru talman. Jag ser med stort allvar på Ahmadreza Djalali och Habib Chaabs situation. Våra ansträngningar för dem fortsätter med oförminskad styrka. Den svenska regeringen fortsätter att tillämpa en metod som vi bedömer har de största förutsättningarna att lösa problemen. Den bygger på mellanstatliga kontakter, på tydliga budskap som framförs på ett sådant sätt som det bäst gynnar det enskilda fallet, den enskilda människan. Tack, fru talman. Tack för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 323 av Amineh Kakabaveh, partilös, åtgärder i förhållande.